förstås, de som inte blir kungar är ju inte glada. Det är väl inte så konstigt. Men om man tar sig en extra titt på de som blir kungar, så kan en strax se att deras föräldrar ofta är kungar eller liknande. För om man har en farsa som är på ett visst vis, blir han ofta på det viset själv. Det gäller inte bara kungar utan även vanliga knegare. Om man till exempel är kranförare och får barn, så kan en vara säker på att barnet tycker mycket om lingonsylt till köttbullarna. Det sociala arvet. Det sociala arvet. Det sociala arvet. Det sociala arvet. Och nu en historia från det verkliga livet. Det var en kille, låt oss kalla honom NN. Han hade en förvirrad mamma, själv blev han förvirrad. Och nu en till sann historia. Det var en duktig tjej. En dag sa en lärare, din morsa hade jag i engelska. Oh yeah, men hon var jättesämpig på det. Därför är du också sämpig. Nu sänker jag ditt betyg. Jag tror du får en etta, haha. Kära lyssnare, vad drar en för slutsats? Är det upprörande eller vad är det? Det här pågår varje dag på jättemånga ställen. Det sociala arbetet.